Dags avslut av V5-spelet. Vi är fyrans andra avdelning, V3s första. Kommer här på cirka 100 meter kvar till start. Stoppen har gått. Snabbrut nummer 2, Bravo Kia, som öppnar bra. Här utifrån laddas flera hästar, bland annat nummer 8, Stay Classy, som är väldigt kvick i inledningen och bostad till lätt täten galopp för nummer 5, Varencia. Och Stay Classy leder, följd av i renvarande Another Casanova, sedan följt 2, Bravo Kida. Där bakom sedan som fjärde, 6, Blixty McQueen, som femte, Royal Navy Neo, som sjätte, nummer 11, Scorpions Dream. När vi kommit ur den första svängen så leder Peter Sadell bakom Åta Stay Classy, som är på väg upp till första halvvarvet. Kommer till 500 meter där och då stannar klockan på 1.12 i underkant. 1. Royal Navy Neo är först i andra spår 1500 meter ifrån mållinjen i rygg på ledaren. Another Casanova följer ut av 2, Bravo Kira. 6. Blixten McQueen är där sedan. I andra ytor är det till 11, Scorpion Street. Tittar vi längre ner sedan i andra spår finns bland annat nummer 12, Gukachu. Kommer upp här för att passera 1000 meter så är det press i andra spår från Royal Navy Neo, som är på väg att överta ledningen. Och gör så och kommer till 1000 meter på 1.17. Tredje utvändigt då istället till 9, Farrell. Fjärde utvändigt 10, Moons Ballerina. Innanför där 6, Blixty McQueen. Så avslutar invändigt 3, Bombay IS. Avslutar i andra spår 4, Miss Prelon. Bra villa fältet som strax ska ut på den sista bortre långsidan är ett Royal Navy Neo. Längden före 11, Scorpion Stream, andra ytter 12, Kukachu. Så det är nummer 9, Farrell, som börjar röra på sig i tredje spår. Utsökes också nummer 2, Bravo Kida, i ett spår i alla fall. Ett Royal Navy Neo, 11, Scorpion Stream. I ryggen finns nummer 8, Stay Classy. Farrell är på gång i tredje, med sig 2, Bravo Kida. In i slutsvängen här, sida vid sida, är ett Royal Navy Neo, 11, Scorpion Stream, ut ett spår, så det ut som också som nummer 8, Stay Classy, och gick tillbaka på innerspår, ett Royal Navy Neo, under press utav utvändiga 11, Scorpion Stream. Ett Royal Navy Neo leder här in på upploppet, jagad utav 11, Scorpion Stream, 9, Farrell, 2, Bravo Kida och 7, Nard Casanova försöker. 7, Nard Casanova på var i fjärde spåren, vi svänger mot upploppet, nummer 1, Royal Navy Neo, som kommer först in. Har den betryggande ledningen, Nard Casanova sputtar bra långt ut banan, men väl för sent ute. Invändigt ett Royal Navy Neo och Sackrisson kommer att vinna. Ett Royal Navy Neo. Resultatet 7, V5, 5, V4, 2 och V3. Spelets första avdelning här seger i program nummer 1. Royal Navy Neo och Tommy Sackrisson på segertiden 15,3. På andra plats nummer 11, Scorpions Dream, Sebastian M. Nilsson, och trea nummer 7, Nard Casanova, Robert Andersson. Ordningsföljdemål 1, 11, 7. Royal Navy Neo är uppdrabbats och Cecilia Olsson, Stallöv, äger Anders Sackrisson, tränare Sulkun, pappa Tom Sackrisson. Vi hälsar Tom hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 1, Royal Navy Neo.
Gratulerar. Tack. Ja, vad säger vi om starten för det första? Ja, men han öppnar bättre om han har långt spår längre ut med lite steg i första bit. Och sen när du kom till väggskälet och sitta kvar så var det ganska givet att gå ut, misstänka. Ja, idag tyckte jag själv att jag hade bäst häst. Han har ju varit ute i tuffa lopp hela tiden, tycker jag. Det har ju varit 100 000 kronor lopp flera gånger här. Misstänkt att du skulle fått över ledningen också? Ja, det hade jag inte aning om, men jag tyckte det kändes som att jag skulle slå från dödens. Vad kände du sen slutrundan? Förlåt? Vad kände du sen slutvarvet? Det kändes bra hela tiden, sen man blir lite bekväm med verkligen sen. Men det gick väl lätt att komma ifrån. Ja, vad säger du om säsongen för hästen? Ovet. Ja, men han var ju bra tag, men sen var han lite sämre på starten, så att han var ju väldigt bra i våras eller förra. Jag tror han ska klara sig i den här klassen en bra bit. Vad kände du då jämfört med på slutet? Förlåt? Vad kände du idag jämfört med på slutet? Nej, men det är svårt att bedöma, det är ju annat motstånd, det är vanlig lopp, men det gäller att få en bra lopp, då duger han lott i den här klassen. Grattis! Tack! Vill tränaren säga något med? Eller ägaren? Ägaren gömmer sig. Tränaren gömmer sig inte. Grattis! Tack ska du ha! Hur såg det här ut? Ja, men jag tycker det såg mycket bra ut faktiskt. Och jag var faktiskt nöjd med han på, riktigt nöjd med han på Tingsryd också. Det kändes att han var på väg uppåt i form igen. Vad har du för plan framöver? Nej, jag har ett lopp i taget så vi får hitta något nytt passande lopp och sen får man väl sikta lite högre om några starter. Vad säger du om din vecka? Det blev seger igår med. Ja, det var en rolig seger. Det är alltid roligt med tvååringar att vinna. Och, sen är ett trav upp och ner. Men, ja, i lördags så tyckte jag att allt blev rätt, men tyvärr så hade han en sämre dag och jag har inte riktigt rätt ut alla bussen, men vi kommer tillbaka. Har du fått något svar på prestationen i lördags? Nej, alltså, han var lite allt, men jag tror inte det var det. Jag vet inte ifall barnen var lite krävande bevakade, de fick inte 100%. Nej, det finns många små grejer tror jag, så, men nej, vi kommer komma tillbaka starkare någonsin. Ja, här fixar du segerprocenten åt 12. Det är alltid viktigt med segrar. Grattis! Tack! Och här ska vi ta segerdefileringen i lopp 7. Upploppet ner kommer Tommy Zachrisson bakom nummer 1, Royal Navy Neo.